Ja, oh, hej. Det här skulle egentligen vara Emils frågor och svar, men Emil är sjuk idag, så jag tänkte att jag kör den och svarar på hans frågor. Okej, okay, här har en fråga. Vad är din största hemlighet, Emil? Ja, oh, det är svårt för mig att säga eftersom jag inte är Emil. Så att, ja. Alltså det här är mycket bättre för Emil att svara på den frågan, men han är sjuk nu. Så att, Emil, när är din födelsedag? Jag fyller år den 5 februari. Och han fyller inte år samma dag som jag gör. Jag glömmer fortfarande typ 364 dagar kvar på det året. Så. Det här var en dålig idé. Ja, det där var ju roligt. Skämt i början av frågor och svar. Mm. Ja, i alla fall, nu kör vi på riktigt. Energi. Första frågan, Emil. Har du någon gång tänkt att du bara vill slå Viktor med en stor jävla sten och sen skylla allt på Joel? Jag har inte bara tänkt det här, utan det är någonting som jag har gjort många gånger. Jag kan inte riktigt göra det längre, jag gjorde det så många år i rad liksom, så det blev lite så här uppenbart. Men har ni några tips på saker jag kan slå Viktor med, så skriv jättegärna en kommentar, för jag jag vill verkligen göra det. Vidare. Okej, här är en kommentar från Voltpojkarna. Hur övertalar man sina föräldrar att få en YouTube-kanal? Jag vet inte riktigt vad du menar med det här, för liksom du som har skrivit det här känns på något sätt som du har en YouTube-kanal, eftersom det är en kommentar på YouTube från en kanal som heter Voltpojkarna. Och det är inte sponsrat SVT. Voltpojkarna har inte sponsrat den här videon. Det är bara så att de skrev den här kommentaren. Men annars liksom, om du ska övertala dina föräldrar till att få en YouTube-kanal, du kanske frågat en kompis eller någonting. Det är väl mest bara hota med att får inte jag en YouTube-kanal så kommer jag göra det här. Och då får du liksom, jag känner inte dina föräldrar, jag vet inte vad deras största rädsla är. Men liksom, ta reda på mycket av deras föräldrar och kolla om det är någonting de verkligen säger, verkligen är rädda för. Och så använd det emot dem. Det är alltid bra att liksom hitta folks svagheter och använda det till sin fördel. Fråga. Ja, men jag håller på och letar. Gillar jag pepperoni? Pepperoni. I en kort sekund var det så här, i mitt huvud så här, pepperoni, är det en sorts korv eller är det en sån här chili? Men det är en sorts korv. Det är typ som salami. Och det är gott. Jag vet inte om jag har rätt nu. Okej, hur många år var ni när ni skaffade er första YouTube-kanal? Ja, jag var ju typ så här, hur gammal kan man vara? Typ 11, 12 kanske när man skaffade sin första YouTube-kanal. Men det var inte en YouTube-kanal som man liksom använde för att ladda upp grejer. Det var bara en YouTube-kanal man hade för att prenumerera på saker. Och om inte ni har en YouTube-kanal att prenumerera på så... Var du intresserad av att göra videos när du var liten, Emil? Ja, men inte alls kanske på samma sätt som Joel var intresserad på att göra videos. Jag var mer så här... Det var Joel som kom så här, nu gör vi en video. Och då jag var väl så här, ja det gör vi, Joel. Emil, jag såg dig på ICA Supermarket för ett halvår sedan. Men när jag gick fram till dig var du typ trött och arg. Och sen tog du fram ett vapen och började sikta mot expediterna i affären. Jag trodde det var ganska tydligt när du skrev på det avtalet sen i rättegången. Att du inte fick nämna det här. Och att du skulle få en ganska stor... böter om det här någonsin kom ut. Det var så här sekretessavtal. Jag vet inte riktigt om du vet hur seriösa såna här grejer är. Nej, det var ingen påstående. Jag ser nu kommentarer under den här att det är en fråga. Så på så sätt jag har ju det juridiska. Ja. Så jag har då nu i onödan bekräftat då, hela den här situationen. Ja. Emil, hur mår du egentligen? Varför beter du dig som du gör? Jag tycker det här är jättekul för den här frågan. Det är första gången på flera år någon faktiskt har tittat mig i ögonen och alltså försökt liksom så här fråga hur det verkligen är. Och det känns så himla bra att någon bryr sig, och det känns så skönt att berätta att mitt liv är så himla bra. Det är så bra att liksom jag när jag ser andra och de mår dåligt, så känner jag liksom bara wow, jag mår inte så där. Och varför jag beter mig som jag gör, så här drygt som du menar, som jag kanske gör i det här svaret och så, det är bara för att jag är så. När kommer det Emils frågor och svar? Nu kommer den, här är den. Hur gammal är du, Emil? Jag tror att vi har svarat på det här både i Viktors och Joels frågor och svar. Men jag är i alla fall 21 år är jag. Mm.
Hur många gånger tittar vi på våra videos dagligen? Jag tittar knappt på våra videos alls. Det finns ju videos som vi själva har gjort som jag nästan aldrig har sett. Eller alltså, jag har ju sett dem när de klipps och sånt och typ precis när de blir klara, men sen har jag aldrig sett dem igen. När man laddar upp en video så går man tillbaka typ så här typ dagen efter och kollar igenom lite kommentarer, kollar vad folk tycker och så här vilka visningar de fått och sånt, och sen kollar man lite så här den kommande veckan också. Men sen efter det så är det typ så här, den är borta. Det är lite som ett prov. Man lär sig liksom att det är aktuellt i den delen av ens liv, men sen när man väl gjort provet så är det liksom man vill veta vad man fick för betyg. Om du fick välja mellan att ha vingar och en osynlig, vad ska du välja? Vingar eller osynlig? Det beror på vad jag har för sorts vingar. För grejen är, om jag har vingar som jag kan flyga med så kommer de också vara liksom så jävla stora att det kommer liksom så här bara visst jag kan flyga, men om typ så här regnar så kan jag inte riktigt ta bussen, för då kommer jag liksom så här. Det är som att man har en jättestor ryggsäck och man ska så här gå in så här, ursäkta. Det är en bra icebreaker i och för sig. Men sen så finns det liksom, det kommer vara svårt att prata om någonting annat, för det kommer typ vara det enda folk tänker på. Men osynlig, ja det får väl bli det då. Men jag vet inte, jag känner inte så jättestort behov av att vara osynlig. Det skulle vara nice att kunna typ så här råna en bank eller något kanske, men inte för att säga att man ska göra det. Vad har du för favoritfilm? Jag har, det beror lite på vad man tittar på för genre. Inom typ komedi så är min favoritfilm Hot Rod. Som jag sagt i typ varenda fråga och svar. Den har varit vår, i alla fall min favoritfilm jättelänge nu. Men sen när det kommer till andra filmer så gillar jag Fight Club, Social Network. Och om man tittar på nya filmer typ Big Short, svinbra. Vi tror inte, alla kommer säkert gilla den. Och vissa kommer tänka, vad fan tycker du den är bra för? Jävla idioten handlar om bara att finans. Så kommer de säga till mig, så kommer de bara slå mig. Hur kan det ta en hel dag att klippa era videos? Du ställer frågan på ett sätt som att det vore liksom så här, hur fan kan det ta en dag att klippa den där jävla pissskiten jag håller på med? Jag vet inte om det är så du menar, men det är faktiskt många som har sagt till oss att jävla vad snabbt ni jobbar, hur kan ni, jävlar, ni klipper en video på en dag. Fan vad fort, hur hinner ni med det? Men det tar ganska lång tid att göra en video. Kanske lite längre tid än många tror. Men jag vet inte. Vi kanske är långsamma, du kanske har rätt. Vi kanske borde klippa 100 videos på en dag, jag vet inte. Förlåt oss i sådana fall. Fråga till Emil. Vad skulle du göra idag om YouTube aldrig funnits? Ooh! Åh, vilken svår fråga! Jesus! Om YouTube inte hade funnits idag så hade jag startat ett eget YouTube. Det är ju sådana fett mycket pengar. Säljer det till Google. Lever mitt liv med så mycket pengar att liksom det går inte ens, det går ju att räkna, men det kommer ta så lång tid att jag kommer insett att varför gjorde jag det här med min tid? Nu har jag ingen liv kvar, jag dör. Bra svar! Leonard Månsson, jag undrar varför ni ibland lägger upp sketcher på andra kanalen och inte på vanliga kanalen, till exempel basketbollen. Jo, det är för att en del sketcher som vi gör, till exempel som basketbollen, de känns inte tillräckligt. Basketbollen till exempel, den är så himla fucked up liksom. Den är så jävla konstig. Så vi känner att den platsade inte riktigt på första kanalen. Plus att i slutet så är det så himla mycket så här bara en film gjord av Eyes on the Cool, prisbelönt där. Det var precis efter vi hade fått vunnit pris på Svenska Humorgalan. Och vi tänkte liksom så här, är det det här vi har vunnit pris för? Det känns så helt jävla sjukt att vi kan göra det här och liksom få ett pris för det. Det känns ingen, man borde straffas för det vi gör. Alla sketcher som man har på andra kanalen är inte på grund av det anledningen, men det är på någon anledning av att vi känner inte att den passar på första kanalen. Så då hamnar den på andra kanalen. Hej Emil, vilken maträtt tycker du minst om? Typ, jag vet inte, kåldolmar kanske. Det är äckligt. Okej, men om vi ska ha en mukbangsak som jag tycker om minst, så skulle jag säga att det var frukosten. Den smakar så äckligt. Varför slutade du och Simon med snosa? Det var ju skitbra. Kul att ni... Du gillade det. Vi slutade med det för att vi båda hade inte riktigt tid. Det tog ganska mycket tid att göra snosa. Även om det bara liksom... Det var ju bara 5 videos i veckan. Men det tog ganska mycket tid. Och vi såhär... Sen snosa tog slut har vi börjat jobba mycket, mycket hårdare med Ison Cool. Ni kanske märkte att det kommer upp mycket, mycket mer kanal... Mycket, mycket mer videos på kanal 2 och sånt. Samtidigt som vi släpper nästan alltid en sketch i veckan. Ja, så det är därför. Vi hade inte riktigt tid. Det var inte för att vi hatar varandra eller någonting. Jo. Emil, vad är din favorithögtid? Jag gillar min egen födelsedag. För det handlar om mig. Jag får saker. Viktor gråter. Det är bra. En till högtid.
fan. Alltså i min och Viktors släkt så vi har typ aldrig firat riktigt högtider förutom typ så här jul och påsk. Men typ aldrig så här midsommar och sånt har vi aldrig riktigt så här brytt oss om i vår släkt. Men julafton då, för då får jag saker. Det handlar bara om personal gain hela tiden. It's my life and I'm the main character in this story. Nej. Ja, det var min fråga och svar. Hoppas ni gillar den och förlåt om jag inte svarade på din fråga. Den var inte tillräckligt bra, helt enkelt. Men i alla fall, glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal så ni aldrig missar när vi släpper nya videos. Och om ni gillade videon så kan ni gilla videon. Ogillade ni videon så får ni absolut inte klicka på ogilla. För då... Och titta på en till video om du vill. Så får vi mera visningar. Och med mera visningar får vi mer storhetsvansinne. Och med mer storhetsvansinne så kommer vi att bli mer och mer uppblåsta. Och få sämre och sämre humor. Ända tills att vår YouTube-kanal inte har några prenumeranter kvar. Så vi hatar du oss så är det enda du kan göra att titta mer för att stoppa oss. Välkommen till ännu en mukbang! Jag heter Joel, jag har mässa på mig. Jag heter Victor, jag är döpt, jag är cool. Jag heter Victor, jag har inga händer, Victor. Jag hugger av med mina händer, jag hugger av med min hand. Jag heter Joel och jag tar mitt finger och för fram det in i Victors näsa. Nej. Och in, oj, långt! Nej! Långt! Nej!